Christian Hellberg, hur känns det att vara här på Årets Kock 2014? Ja, men det är fantastiskt. Väldigt mycket duktiga kockar som är här. Kollegor och många killkramar idag. Känner du dig sugen på att tävla igen kanske när du står här och ser finalisterna? Nej, jag är inte sugen. Jag är fullt upp med fotboll lunch på min restaurang, så nej. Jag är glad att jag är klar. Idag står du här i Skans monter. Vad är det du ska göra här? Jag ska klå Victor Westerlind, årets kock, ett enklare år än mitt 2001, i en duell på 4 stycken köttstycken. Jag gör bland annat en korv som jag serverar med korv. Dubbelt så bra, korv med korv. Låter perfekt. Vad tänker du om råvarorna i år? Är det något speciellt du tänker? Ja, jäklar vad enkelt vid första anblicken. Alltså anka, jättetrevligt. Skrej och pilgrimsmusslor, fantastiskt. Jag är från västkusten själv. Sen tranchera anka på det här sättet framför juryn. Vidrigt. Jättehemskt. Panik. Är det det tekniska som blir problemet där när någon står och tittar den över axeln? Ja, men jag tror man är nervös av stunden i sig. Och sen står ju ett bra hantverk framför en väldigt kritisk jury. Jag tror det är tufft. Vem tror du avslutningsvis kommer vinna Årets Kock 2014? Jag tror nog Martin Brag, men jag hoppas på Marcus West. Tack så jättemycket.